Vi kör en liten roadtrip i Sverige och första stoppet blev det Steam Hotel i Västerås. Här har vi bokat paketet The View där vi försökte hålla oss så högt upp i hotellet som möjligt. Vi checkade in genom en pampig entrén och tog hissen upp till 12:e våningen. Här går man igenom en mystiskt mörk korridor till sitt rum. Vi hade bokat två likadana rum till oss och barnen som hade en så här härlig utsikt. Och när vi har kollat in den och rummet, då bytte vi om och tog oss upp till takbaren på 18:e våningen. Startade vi med ett glas bubbel och sen så satte vi oss till bord och gick in på en omakase-meny som också ingår i det här paketet. Med matcherna dricker till var här en fantastisk god middag med höjdpunkter som råbiff, en skvallerstack och en röding med asiatisk touch som var helt fantastisk. Sen tog vi hissen ner till game-rummet med shuffleboards, biljard och något märkligt bollspel som min fru vann. Riktigt sköna sängar på vårt rum så vi sov gott och nästa morgon så tog vi hissen tillbaka upp till 18:e våningen. Här väntade lite långfrukost. Även här ingick vårt paket. Vi fick välja vad vi ville från en meny med färskpressad juice, jordgubbar med yoghurt, japansk pannkaka, laxsmörgås som är äggröra eller en liten ananas med kondenserad mjölk. Fantastiskt härlig frukost. Sen bytte vi om till vår morgonrockar som låg på rummen och gav oss upp i spat. Här finns både en ganska stor utomhusdel med en pool och solstolar och en härlig utsikt över Mälaren. Går man en trappa ner finns här olika typer av bastus, ångbastus, torrbastus, pooler, kallduschar och en stor lounge där även finns en japansk restaurang. Ett så härligt dygn. Hit skulle jag verkligen rekommendera att ni åker om ni vill äta riktigt gott och njuta av en härlig miljö.